3218, om vi ritar upp y är lika med x och y är lika med x upphöjt till 2, kan vi se att x är större än x upphöjt till 2 i intervallet 0 och 1. För vilket, eller intervallet x är större än 0 eller mindre än 1. För vilket x värde är skillnaden mellan x upphöjt till 2 i störst intervallet 0. X är större än 0 och mindre än 1. Ska vi titta? Här har jag ritat. Så om man tittar på gissel då, så har vi och sen intersection F5 igen. Så är det första 0 till den andra är 1. Så vår x är egentligen, som vi har sagt, x är större än 0, mindre än 1. Och den säger så här. Vi ska titta för vilket x-värde är skillnaden mellan x och x upphöjt till 2 störst i det intervallet. Okej? Okay? Så vi kan visa någonstans här att det kan vara störst. Då har vi till exempel f av x är lika med skillnaden mellan dem, så har vi x subtraherar med x upphöjt till 2. Så vi har f prim av x är lika med då har vi 1 minus 2x. Så att om vi sätter in dem i 0, f prim är lika med 0. Det är lika med 0 där. Ja, där har vi. 1 är lika med 2x. Eller x är lika med 1/2. Där är. Ska vi testa om det är sant. Så att om jag har x. Och sen f prim x. Om jag har 1/2 där, eller 0,5, så ska vi testa om den här 0,5 som är x just nu är det största värde. Så om jag testar med 0, alltså f prim 0, så har jag större än 0. Här är min f prim. Så f prim 1 till exempel, då har jag mindre än 0. Så har jag minus där, nej, plus där och sen minus där är det 0. Så det betyder så här. Den visar att det här är maximi. Så skillnaden mellan dessa två är när x är lika med 0, inte negativ, 0,5. Kan vi se också att när jag har y är lika med x, y prim på den är lika med 1 ju. Om jag har y är lika med x upphöjt till 2, y prim på den är 2x. Varför negativ? Och om jag har y prim är lika med 2, y prim 0,5. Det är lite trångt där. Ska skriva lite bättre. Så har jag, då får jag i prim 0,5 är det 2 multiplicerar med 0,5. Multiplicerar. Då har jag 1 också. Så ser jag att just precis i den här 0,5, min i prim är likadant. Alltså om jag kallar den för i prim 1 och i prim 2. Alltså i prim 1 är lika med i prim 0,5. De har samma lutning på något sätt. De är parallella. Så störst i det här fallet är när de är parallella med varandra. Så någonstans här. Så ser du att de är parallella. Före det och efter det, de är inte parallella nummer, så de är, ja, lite hög, ännu lite kortare avstånd mellan dem.